Dracula. Renfield, är det du? Om jag ser dig marschera omkring i min mantel igen, så ska du få. Jag undrar vad han kan ha gömt sig. Vad är det som har hänt? Ingenting, ditt nöt. Släpp mig! Var det en av dina mardrömmar? Va? Jag var inte löjlig. Greve Dracula har inga mardrömmar. Var det denna Magda blir pålad och hennes hemska och elaka spöke kommer att hemsöka dig? Om du nämner det igen så ryker alla dina privilegier. Men jag har inga privilegier. Då blir det något annat som ryker då. Fattar du, Vlad? Den här kvällen kommer gå till historien som den bästa Halloweenen någonsin. Jo, apropå det. Ett läskigt gammalt slott, en äkta vampyrfamilj. Jag menar, vad kan man mer begära? Du har säkert något riktigt läskigt på gång, va? Jo, grejen är att... Jag menar, jag har lyckats med några legendariska Halloweenbus förut. Men du och jag tillsammans, tänk vilket kaos vi kan skapa. Tyvärr, Robin, men jag tänker gå på skolfesten. Va? Alla andra ska ju gå dit. Vi är inte alla andra, Vlad. Vi är annorlunda. Folk kanske tycker att vi är knäppa, men inte ikväll. På Halloween rockar vi! Men jag vill inte rocka, jag vill passa in! Du, jag tänkte vi kunde vara hemma ikväll. Laga lite mat, kolla på tv. Pappa? Mm. Det blir säkert bra. Jag har en känsla av att jag har glömt någonting. Vadå för något? Det är väl ingen särskilt kväll? Så still! Det går bara sönder! Det här är löjligt! Jag vill inte vara klädd som en toarulle. Du ska faktiskt vara en mumie. Jag har det! Du kan ju gå som en vampyr! Vad tänkte jag med? Vad skulle du få tag i vampyrkläder så här sent? Och på Halloween? Oj, är det Halloween? Shh. Jag vill inte att pappa ska höra. Varför inte? På Halloween blir pappa som en tändsticka i en fyrverkerifabrik. Inte ens en korv genom hjärtat skulle stoppa honom. Du menar Påle? Ja. Ja. Fast greven har förbjudit mig att säga det ordet. Det ordet och polhus. Solljus. Mhm. Polhus och korvar. Åh nej, vi kan inte ens prata om det. Det här är min värsta Halloween någonsin. Du, pappa har en hel koffert full med gamla kläder uppe på vinden. Vi kan säkert hitta några jätteläskiga kläder till festen. Bättre än de här i alla fall. Riktiga vampyrkläder. Är de svarta? Åh, wow, läskigt! Ja, exakt. Det är läskigt och jättefarligt. Så rör inte någonting. Det finns väl inga spindlar här, va? Jo, säkert. Hur så? Jag undrar bara, för Robin är jätterädd för spindlar. Eller hur, Robin? Robin? Robin! Ditt pucko! Den här vinden är grym ju. Åh, vad är det här? Jag vet inte och jag vill inte veta. Lägg tillbaks den. Hieroglyfer? Chloe, jag tror inte en 10-årig flicka kan översätta komplexa egyptiska hieroglyfer. Farligt. Öppna inte. Spring, fly. Jag ser åt dig att inte röra någonting. Slappna av nu, det är bara en kakburk. Vad är det värsta som kan hända? Det. Jag ser åt dig att inte öppna. Kolla vad du har gjort. Vad står det för något? Har vi vunnit en solresa? Nej, Robin. Vi har väckt upp en urgammal förbannelse. Jag har känt en hotande ondska hela dagen. Och nu känner jag lukten av den. Det är säkert bara äggen. Mm, kanske det. Vad är det för dag idag? Det är fredag.
Nej, Jonathan. Datumet. Jaha. Det är... Ja? Bus eller godis? Försvinn, blodsugare. Tvinga mig inte att ta till den här. Nej, men vad håller ni på med? Oj, jag trodde att de var... Inget. Vi går härifrån nu. Den där mannen mår inte bra. Bus eller godis, såklart! Du vet vad det betyder, Jonathan. Bara 5 dagar kvar till höstbrasan. Det är Halloween. En fruktansvärd förbannelse vilar över dig och din familj, din usling. Från midnatt till natt försvinner era onda krafter. Och ni blir bara helt vanliga dödliga. Haha. Åh, toppen! Hur ska jag förklara det här? Förlåt, pappa, men vi råkar väcka en gammal förbannelse. Och vi kommer att bli vanliga dödliga... Vänta nu. Vanlig? Robin är genial! Är jag? Fattar du inte vad det här betyder? Jag kommer få en normal familj. Vi kan åka och tälta tillsammans. Oh, grilla på sommaren. Och cykelsemestra. Men tänk på allt du förlorar. Vadå, huggtänder om pappa som en fladdermus? Det är inget att förlora. Jo. Oj. Oj? Vad menar du med oj? Kom hit. Om det hörs 3 skrik från din familj efter solnedgången ikväll, frias ni från förbannelsen. Men jag vill inte bli befriad. Jag gillar förbannelsen. Pyramiden vrider sig för varje skrik. Om det kommer till 3 är det slut. Game over. Troligt att det kommer hända. Vampyrer är inte rädda för något. Nästan. Om du gör så igen om en timme så ligger du illa till. Toppen. Min enda chans att bli normal är att få folk att sluta skrika. På Halloween! Din pappa vet i alla fall inte om det. Hit the monster man. Åh nej! Åh, häftigt! Jag tror han vet om det nu. Åh, Vlad! Där är du ju! Redfield, ta lite paus. Åh, tack, greven. Nu räcker det. Jobba på. Vad håller ni på med? Det är julafton. Vad ser det ut som? Kan du inte känna stoltheten bulta i ditt bröst? Ikväll firar vi vårt stolta vampyrarv. 100-tals år av historia och kultur. Jag hade ingen aning om att ni dödlingar kunde vara så smakfulla. Okej, ha så kul ikväll. För vi har tyvärr andra planer. Inget som inte går att ändra på. Utmärkt. Och blodspillan det roliga börjar vid 6 när solen är nere. Härligt, vad kul. Jag såg huggtänder och en mantel. Vem som helst hade sett fel. Pappa, du vispade nästan till en 8-åring. Jag agerade på instinkt, Jonte. Som vampyrjägare har jag utvecklat förfinade sinnen. Pappa. En förhöjd uppmärksamhet som varnar mig när det börjar lukta fara. Pappa. Och på Halloween är det som starkast. Nästan som ett sjätte sinne. Pappa, det brinner i dina byxor. Ah! Bra att du såg det. Okej, du måste stanna hemma ikväll. Pappa? Inte nu, Ingrid. Ser du inte att jag ägnar mig åt tungt kroppsarbete? 5 centimeter lägre! Oh, jag behöver en kostym till skolfesten. Varför då? Vad hände med den där klänningen? Förstörd. Jag hittade den i Renfields garderob med flera spruckna sömmar. Det finns en enkel lösning på det här. Du får skaffa dig ett jobb. Ja, jobba! Du skulle må bra av att komma ut ur slottet. Då blir någon annans problem. Varför kan inte Vlad skaffa jobb? För att han redan har ett. Att ärva min tron. Ah!
Oj då. Nu är du skyldig mig en dagslön. Och du kan glömma att gå på några fester innan du har betalat. Nu börjar natten. Bara 6 korta timmar, sen är det normal. Jag borde gå hem och säga till mamma och pappa att vi är här. Sen kan vi komma på hur vi ska få din pappa att skrika. Du menar, inte skrika? Det var väl det jag sa, eller? Zoltan, jag behöver din hjälp. Jag har ett problem. Bada i vatten och bandagera över natten. Det funkar för mig. Nej, det... Ska man göra det som är bäst för en själv eller bäst för ens vänner? Ah, många skulle säga att man skulle sätta andras välbefinnande före sitt eget. Titta på mig. Jag har aldrig varit självisk. Och nu? Jag är uppstoppad, ignorerad, monterad på jul. Tack, Zoltan. Bara kul att kunna bidra. En sak till. Mm? Vet du om greven är rädd för något? Något som kan få honom att skrika? Ja, bara golfbollar. Golfbollar? Självklart. Han är ju en vampyr. Golfbollar? Va? Ni vet ju inte vad ni håller på med. Det är ingen idé att fråga om ni inte har några riktigt bra bus. Som vad då? Som tur är har ni kommit till rätt person. Då så, låt de onda spelen börja. Va? Pappa, bra timing. Du kan få börja med himlen. Vad? Ska det här betyda att det här är inget läskigt Halloween-bus? Det är visst läskigt. Tänk om vi pusslar klart och märker att det saknas en bit. Nej, Vlad. Jag vill få det att isa in i märgen. In i det allra innersta. Charader? Jag gillar inte att släppa iväg dig ensam ikväll. Du vet hur det blir på Halloween. Jag ska bara till Vlad. Du kan faktiskt lita på mig. Du sa det förra året och vi har fortfarande inte målat om allt. Det var inte mitt fel. Pumpo ska ju inte kunna explodera. Året dessförinnan. Som läkaren sa, kvastskaftet var en tickande olycksbomb. Din pappa och jag har sett fram emot den här diabilskvällen länge. Jag vill inte få den förstörd av några fler Halloween-upptåg. Era små monster! Jag är hemskt ledsen, jag vet inte vad som flög i dem. Be om ursäkt nu. Det var han. Han sa åt oss att göra det. Hopp, jag ringde agenturen. Det kommer en barnvakt alldeles strax. Du ska göra som hon säger och du ska uppföra dig. Har du förstått? Ni kan inte göra så här. Om du beter dig som ett barn, Robin, då blir du behandlad som ett. Jag måste tillbaka till Vlad. Det är faktiskt livsviktigt. Det skulle du ha tänkt på innan du satte igång med otyget. Tyvärr kan vi inte stanna och byta dina blöjor, Robin. Vi har en Halloweenfest att gå på. Klaffen, tvillingnötter. Shh, inte ett ord till. Ni två släpper in barnvakten och betalarna. Vi hämtar Chloe på vägen hem. Och när vi kommer hem ska det se ut precis som vi gjorde när vi lämnade. Inga dumheter. Och inga rackartyg. Och inga fuffens. Fuffens av något slag. Vad var det? Jag som ställde ner en mugg. Den här gången gör inte, men nästa gång kan det vara en vampyr som bryter sig in och försöker suga blod. Vi måste stoppa dem. Strunta i disken. Kolla på TV. Ja. Dags att gömma sig bakom soffan, för nu sätter vi igång vår Halloween-vampyrfilmkväll med en klassiker från 1931. I så stark vind är det bäst att ge era unga träd lite stöd genom att ta en stor träpåle och slå ner den
ner i marken. Lite trögt. Mygghonan innehar en otroligt vass snabel som hon använder för att tränga igenom människors skinn och tappa dem på deras blod. Jag har fått extra jobb som barnvakt. Och gissa vilket som är mitt första jobb. Robin är inte på sitt rum och hans fönster är öppet. Den lilla ormen måste ha stuckit. Lät ni honom smita? Åh, oh, er puckon. Ja, ja. Det är hans problem. Kom igen, Ingrid. Nu festar vi. Ni går ingenstans. Jag behöver pengar. Och det betyder att någon ska bli barnvaktad. Och finns det ingen annan här så blir det ni två. Du skämtar. Rugbyspelare har inte barnvakter. Sitt! Hur går det? Är det någon som har skrikit den? Nej, tack och lov. Ja. Ja! Oh, nu när alla är samlade ska vi leka en riktig Halloween-lek. Äppelfiske. Perfekt! Låter ofarligt. Men istället för äpplen ska vi fiska upp stora fiskögon. Oh. Han, den här stirrar på mig. Renfield! Renfield, gick det bra? Ja, oh, tack så mycket, Hen. Och hur känns det nu? Men sen hörde de från fönstret ett tydligt tapp, tapp, tapp ljud. Så om ni någonsin hör det ljudet och vill ha era huvuden kvar på halsen, så är det bäst ni flyr. Spring så fort ni... Vad var det? Tömtar. Vi fick dig att darra som en barnrumpa. Ian, du kan släppa min hand nu. Ja, tråkigt. Jag menar, kan inte någon liva upp det lite här? Vad är det här? En lokal Halloween-tradition. Den kastade golfbollsceremonin. Utmärkt. Sa du inte att golfbollar fick honom att skrika? Ja, men det jag egentligen menade var V-I-T-L-Ö-K. Vitlök. Greven har förbjudit dig att säga det, va? Mhm. Korvar, poolhus och golfbollar. Jag tänkte gå ut med hunden nu. Okej. Hund! Vad gör du? Ge mig nyckeln. Nej, det är för din skull. Men alla stackars oskyldiga människor då? De svävar i livsfara. Nej, inte så länge du stannar här. Okej, hur leker man vampyrer och bönder nu igen? Jo, alla bönder måste gömma sig i slottet och sen ska vampyrerna försöka bita dem. Vad oväntat. Jag är med. Vem vill vara i mitt lag? Jag kan. Chloe! Så att det blir rättvist. Första omgången ska vi vara vampyrer och du och din pappa kan gömma er. Ja okej. Okay. Låter bra. Jag är med. Nej, det är inte så man gör. Kom igen nu. Ser du som en aptitretare? En, två, tre...
4. Okej, okej. 5, 6, 7, 8. Kom igen nu då, ska du inte gömma dig? Skojar du eller? Det här lär ju ta koll på en timme eller två. Sanning eller konsekvens? Sanning. Fegis. Okej. Vem är den populäraste, snyggaste och vackraste tjejen i skolan? Okej, vi har bestämt oss. Det här går jättebra. Jag tror redan jag kan känna pulsen. Härligt. Skrek! Ah! Jennifer Smith! Vi skojar bara. Du skulle ha sett din min. Vet ni vad man gör med hundar som är olydiga? Släpp oss! Annars betalar vi inte. Har ni pengarna? Ja, de är i köket. Mamma gav dem till oss. Men varför sitter vi här då? Nu går vi på festen. Men du måste klä ut dig. Det är maskerad. Nej. Trodde det där var din riktiga päls? Låna något från mamma. Hon har några riktigt läskiga grejer. Ta det lugnt. Det är bara ett skrik. Oh, men klockan är inte ens 9 än. Var är Robin? Han gick medan du låg på golvet i fosterställning, herr Vlad. Jag tror han gick för att ge din far en golfboll till. Golfboll? Vad är det du pratar om? Jo, det blev ett litet missförstånd. Herr Robin ville veta om det fanns någonting som fick greven att skrika. Och naturligtvis, det första jag kom att tänka på var golfbollar. Vitlök! Jag menade förstås inte golfbollar, det hade ju varit urlöjligt. Precis som jag inte menade poolhus. Se upp, nu tar jag dig. Jag vet vad du är. Nu har jag dig! Förrädare. Vlad! Jag letar bara efter toan. Nej, inte där. Var kom den därifrån? Bra vän du är. Jag är bara som en samvän ska. Rädda dig från ett omåttligt tråkigt liv. Nej, inte alls. Du tänker bara på dig själv. Någon måste göra det. Du är den enda människan som inte tycker jag är knäpp, Vlad. Ingen annan pratar med mig. Om du blir normal, förlorar jag dig. Du kommer vara upptagen med att åka på fåniga campingar och cykelturer. Och jag kommer bli ensam. Igen. Vi måste slänga den här innan pappa ser den. Om det finns något som får någon att skrika, så är det vitlök. Hä? Vad det? Och jag slängde... Ja. Kom igen pappa, är du färdig snart? Det här är fruktansvärt, det är en katastrof. Vad hände? Ingen fara, Vlad, jag mår bra. Va? Toppen. Ingen panik här, jag är här. Lägg av nu, din idiot, det är för sent. Förlåt mig, jag hörde dig skrika och fick panik. Skrika? Jag? Greve Dracula skriker inte. Jo, när du har den där mardrömmen här. Klaffen, Renfield. Vadå för mardröm? Den är hemsk. Den börjar med att din mamma blir pålad. Jaha? Vad sägs om en rask promenad? Sen kommer den spöket tillbaka och hemsöker honom. En fruktansvärd uppenbarelse av Draculas brud. När hon drar undan sin slöja är hennes ögon kalla och döda. Hennes hy är vit.
Hon höjer sina hemska klor. Andedräkten stinker. Blodet droppar från hennes mun. Och sen kastar hon sig fram. Och det är då han vaknar av sitt skrik. Pappa, här är dina pengar. Jag går på festen nu. Va? Bara lägg dem på mitt skrivbord. Vadå? Han biter. Tack, Robin. Det är bara en timme kvar till midnatt. Det här kanske blir den sista gången jag ser dig som vampyr. Fast vi kan vara vänner. Även om jag är normal. Det är klart, jag menar, jag kommer nog inte hit lika ofta. Lägg av. Vänta. Här. Du får en. Jag behöver den ju inte längre. Åh, tack. Akta! Han har en korv! Bjus eller godis? Det var det. Jättetråkigt. Det är nog bäst att ni går. Men vad gör du här? Du ska ju stanna hemma. Och vad har du gjort med handen? Man kan ju inte lita på dig. Det blir utegångsförbud i resten av ditt liv, unge man. Vi ses imorgon. Hej då, Vlad. Vänta. Du kommer behöva den här. Ett tag.